Thank you.
Då säger jag, kära vänner, god morgon. God morgon. Och jag skulle önska att jag fick lite stöd av Katarina. Ja, jag Ja. Jag har förstått att det var rörigt med tågen imorgon. Ja, det tog lite tid. Hörrni, ni, ett ytterligare en dag i lärandets tecken. Och ytterligare en dag där de som inte kan närvara här kan följa det här i realtid, men också se det bandat. Och det är ju en led i det här att använda våra digitala verktyg i verkligheten, i lärandet. Den här dagen har sitt ursprung i det här ramavtalet, det här avtalet som slöts när vi leasade de här datorerna på 3 år. Och för första gången så minns ni, så kan vi leasa både elevdatorer och personaldatorer. I det paketet så ingår det utbildning. Och man pratar om 4 stycken heldagar per år. Det har det gjort under alla år som vi har leasat datorer. Tyvärr har vi från skolledningens sida varit inte så framgångsrika på att kanske använda just det till våra kompetensutvecklingsdagar. Å andra sidan har vi varit framgångsrika på att använda dagarna till andra bra saker som ni har behövt och som skolan har behövt. Det har varit mycket som vi har velat jobba med, mycket som ni har velat haft. Men nu ska vi försöka att använda de här dagarna varje år framöver. Det är inbokat, som vi vet redan nu, den här dagen inom ramen för den här utbildningen, och onsdagen den 7 januari. Första kompetensutvecklingsdagen på vårterminen. Eller inbokat. Och de som vi har att jobba med, det är Läroverket. Det är de som Digital In, som fick avtalet, anlitat till det här. Och de har en uppsjö av duktiga föreläsare, duktiga pedagoger, duktiga i, ja, IKT. Pedagoger och så vidare. En av dem ska vi få lära känna här idag. Och jag tycker att vi med en stor, varm, härlig, rungande applåd hälsar Ylva Pettersson välkommen. Hej! Jättetrevligt att få vara här. Det var en intressant upplevelse att ta tunnelbanan hit också. Det känns ovant för mig som brukar promenera till jobbet. Jag pratade precis med Erik här och sa att jag tyckte det var lite kul i tunnelbanevagnen. Jag satt, så var det en skylt med reklam för
taxiterapeuter. Boka en gratis terapeut när du åker med taxi i Stockholm. Jag bara, ja, okej, det säger något om hur det är att befinna sig i Stockholmstrafiken. Man måste ha en gratis terapeut på vägen. Jättetrevligt att vara här. Jag hörde precis att den här kommunen är ungefär jämnstor med den kommun som jag kommer ifrån. Jag arbetar och bor i Skara. Där jag jobbar på Katedralskolan som är ett gammalt läroverk grundat 1642. Med bilder av stränga biskopar som har varit lektorer som hänger och tittar ner på oss lärare och övervakar om vi håller på med sånt som de skulle godkänna. Jag tror inte vi gör det. Men de kanske håller en vakande hand över oss i alla fall. Jag undervisar i historia och kulturhistoria och idéhistoria. Jag är egentligen religionslärare också och teaterlärare, men det håller jag inte riktigt på med längre. Jag är också programansvarig för det estetiska programmet på Katedralskolan. Som sagt, gammal läroverk med lite sådär aner. Men vi har liksom tagit över skolan med 30%, drygt 30% av skolan är esteter. Estetprogrammet har vuxit och nästan exploderat där. Vi har dans, musik och teaterelever och på musikinriktningen så har vi riksintag, en spetsutbildning med riksintag. Slår man ihop estet och IB så är det drygt halva skolan. Däremot så har vi också ekonomiprogrammet, samhällsprogrammet, naturprogrammet som finns representerade här idag. Jag vill sakna det teknikprogrammet, det la de ner för 2 år sedan. Till många stora sorg. Jag fick också veta att det möjligen sitter här idag några som representerar SÄR. Stämmer det? Jätteroligt. Jag ska visa lite saker som vi har använt för att kunna arbeta med bedömning men också för att kunna samarbeta kring lärandemiljön för de av våra elever som behöver hjälp av speciallärare och specialpedagoger. Jag har elever med neuropsykologiska diagnoser i alla mina årskurser. Elever där vår kompetens absolut behöver utvecklas och därför behöver vi ett väldigt tätt samarbete med representanter från specialenheten. I grund och botten så är jag alltså helt enkelt en riktig humanist-tant. Liksom. Och tekniken har blivit det som har hjälpt mig, inte för att jag egentligen tycker om tekniken, det gör jag inte. Tvärtom, det är själva teknikbiten har jag fått kämpa med. Utan det som har gjort att IKT och de digitala verktygen har blivit min passion som lärare. Det är vad jag kan göra med det. Det är det som jag ser händer i mitt klassrum med de här verktygen. Men för mig har det varit en jakt efter det som är enkelt att lära sig, som går fort för mig att sätta mig in i, som inte kräver en massa teknisk kunnande, utan som jag ganska snabbt ska kunna lyfta in i mitt klassrum, se nyttan med och snabbt få effekt ut av hos mina elever. Idag tänker jag presentera några arbetssätt som jag har använt och som jag har sett väldigt goda resultat utifrån. Men jag tänker också försöka presentera lite grann av den forskning som ligger bakom. Det här materialet, underlaget som jag använder, det är ett inbäddningsbart material. Och jag har valt att göra den i ett sådant nätverktyg för att Ola som hanterar det i lärplattform och rektorerna, om de vill, ska kunna bädda in det i lärplattformen och tillgängliggöra det och ha det direkt i där som en bättre bok i lärplattformen efterhand. Det här materialet ligger också ute med en CC-licens, en Creative Commons-licens, säger det någonting? Nej. Creative Commons är ett system, ett internationellt system för att licensiera material för att visa vad andra får göra med materialet. Det är ett sätt att öppna upp och dela material och visa vad jag som copyright-innehavare tillåter att andra gör med det utan att man behöver fråga mig först. Ni vet säkert att när ni letar på nätet efter bilder till exempel så kan ni ju hitta fria bilder som är fria att använda genom att använda det avancerade söket på Google.
Vet ni hur man gör? Tänk vad mycket roligt vi har att göra tillsammans. För jag, den här personen jag ska få kommer tillbaka och visa lite mer saker framöver. Det är jätteviktigt att vi använder fritt material när vi gör bildspel eller när vi gör powerpointar eller när vi vill ha en fin bild i vår uppsats. Och då finns det sätt att hitta fria bilder. Vad då fria? Jo, bilder där upphovsmannen har satt en licens på där han säger den här bilden får du jättegärna använda. Du kan använda den i skolmaterial, då finns det en licens. Du får använda den till vad du vill, kommersiellt material, då finns det en annan licens. Det här materialet har jag lagt en fri licens på så att ni ska kunna klippa i det, använda det, göra om det om ni vill. Och kanske ha det som grundmaterial här på er skola. Det enda man inte gör med det är att sälja det. Nu är det onsdag vecka 44. Det är den där dagen som många tycker om att kompa. Men det är också en dag som väldigt många lärare i Sverige sitter och har såna här inspirationsföreläsningar. Och då, ofta när man är ute så möter man en fråga. Hjälper, ger det någonting att sitta en halvdag i en fin teater eller i en aula och få inspiration ifrån någon? Det är en jättebra fråga. Ger det någonting med de här korta fyrverkeriexplosionerna som kan komma ut i skolorna? Faktum är att forskningen visar att det gör det. Det här är till exempel en väldigt spännande undersökning som är gjord av en professor som heter Gaskis som heter Walworth. Han har tittat på vilken sorts fortbildning för lärare ger faktiskt effekt. Vad märks i klassrummet? Och där säger han att han trodde inte att de här fyrverkerierna skulle ge någonting, men han tyckte att det gjorde dem. En snabba inspirationsföreläsningar kan ge väldigt god effekt om man visar någonting som läraren känner det här skulle jag kunna använda i klassrummet imorgon. Med en 20 minuters insats skulle jag kunna börja använda det. Då kan den här sättens snabba föreläsningar ge väldigt god effekt. Så jag hoppas att kunna visa minst någonting, minst ett sak som ni känner att ni med en väldigt liten insats kan börja använda på måndag när era elever kommer tillbaka. Jag kan dra upp det här i presentationsläge, men jag väljer att låta bli att göra det här utan att vara flickande. Om någon av er sitter irriterad sig där så beror det på att jag ska visa saker på nätet sen och du vill kunna hoppa mellan flickarna istället utan att hålla på och byta skärmläge. Det är därför det ser ut så. Är det okej eller ser det jättetrist ut? Det är okej. Då ska vi se. Formativ bedömning är ju lite grann av ett modeord. De av oss som börjar vara lite gamla i gården kan ju känna sig oss ibland både lite trötta och lite skeptiska när det dyker upp de här nya trendbegreppen som florerar. Särskilt när man märker att folk använder dem väldigt olika. Det kan betyda nästan vad som helst. Och just nu känns det som att man kan kränga väldigt mycket saker om man bara kallar det formativ bedömning. Jag lyssnade på en forskare från Karlstad universitet som håller på och forskar på det här just nu. Hon sa att egentligen formativ bedömning, det är det som förr brukar kallas för god undervisning. Och det tycker jag är en bra definition på det här med formativ bedömning. Det är vad alla lärare alltid har hållit på med. Att hjälpa elever gärna i stunden och runt diskutera. Är omedelbar feedback. Vi har också lagt ner mängden tid alltid på att ge så extensiv feedback som möjligt. Jag vet lärare som nästan jobbar ihjäl sig i vissa perioder när man verkligen vill ge bra, uttömmande kommentarer till alla arbeten. Man vill vara snabb också, eller hur? Därför att man vet att eleverna är ivriga efter att få feedbacken på det de har gjort. Så ibland kan det kännas nästan övermäktigt, men det här är vad alla lärare alltid har gjort. Och den tjejen Anna heter hon är en av dem som nu håller i den här 7,5-poängskursen i formativ bedömning som går till Skolverket. Den är gratis och på distans så vill man anmäla sig att den har den precis öppnat. Den är på att
gå in och anmäla sig just nu om man vill. Det man ser när vi ger kommentarer, när lärare jobbar med återkoppling, så finns det i grund och botten två olika sorters återkoppling. Det ena är den återkoppling som är inriktad på lärande. Och det är ju den absolut vanligaste formen av återkoppling, och det är oftast det spontana. Det du gör i klassrummet när du går omkring och pratar med dina elever. Eller för den delen efter lektionen när de kommer fram och har ytterligare frågor. Den här snabba, spontana diskussionen kring vad man gör, vad man är på väg, vad man har gjort och vad man kan utveckla. Det är det som brukar kallas då bedömning för lärande. Har ni hört det begreppet också? Det är också ett modebegrepp, men det är helt enkelt det som du alltid gör varje lektion, att ge feedback. Men forskningen säger också att det finns vissa saker vi ska tänka på när vi ger som återkoppling som gör att den blir mer effektiv. Jag ska återkomma till det om en liten stund. Den andra sortens feedback som lärare ägnar sig åt, det är den sortens feedback som är betygslegitimerande. Alltså att vi vill ge eleven en solid förståelse av var den befinner sig gentemot betygskriterierna. Och det gör vi också på väldigt olika sätt. Vi gör det till exempel genom att sätta betyg på prov eller uppsatser eller andra former av examinationer. Där visar forskningen att vi ska vara lite försiktiga med att sätta betyg på enskilda prov. Men jag kommer återkomma till det också. Men för många av oss är det viktigt med betygslegitimering. Vi vill att eleverna ska ha koll på var de själva ligger till. Därför att med hjälp av den kontrollen så får de verktyg också att klättra. Dessutom så är vi skyldiga att ge elever och vårdnadshavare information om hur en elev presterar i förhållande till ämnesplaner, mål och betygskriterier. Så båda de här sorterna, både det formativa och det summativa, måste vi göra. Det ingår i våra ålägganden. Det formativa är det som ger lärande. Det summativa bidrar inte till lärande. Det är ju vad forskningen säger väldigt tydligt. Summativ bedömning ger inte utveckling. Formativ bedömning ger utveckling. Hur vet man det? Och hur kan du vara säker på det? Ja. Hur är det andra? Det, till exempel så är det ju det här som Hardy tittar på. Där han säger vilka faktorer leder till lärande. Vilka mätbara faktorer leder till lärande. Och det han säger är att det summativa faktiskt har precis motsatt effekt. Om du ger tillbaks en skrivning med en ganska uttömmande kommentar och sen ett betyg. Då kommer eleven inte att ta till sig kommentaren. Den kommer att ta till sig bara betyget. Så att en kommentar, en utvecklande återkoppling, den dör, säger han, om du ger den tillsammans med en summativ bedömning. Om du lägger till ett C-plus eller någonting, då dödar du kommentaren. Det där säger även till exempel Agneta Grönlund. Det ligger en länk till hennes avhandling i det här materialet. Så om ni går in och tittar på det här materialet efterhand så ligger länken i. Jag känner till det här som tidigare. Jag undrar lite, är det även om man liksom ger någon slags omskrivning, alltså, jag tycker du kan sikta mot de högre betygsstegen, alltså, är det så lika dåligt som att skriva ett sätt? Det är mycket bättre. Ja. Sikta mot de högre kvaliteterna. Jobba mot de mer komplicerade analyser som efterfrågas för de högre betygen. Där har du ett sätt att förhålla dig till kriterierna som inte ger den här snabbare, det är den snabba avkodningen. Eleverna funkar som sådana här på ICA. Så att när de läser kommentaren, de liksom, kommentaren är bara jobbig, jag vill se vad fick jag. Och står det då liksom D-plus där, ja men då var det ju där, då resten är inte nödvändigt. Och det struntar de i. Dessutom så finns det forskning som pågår nu som inte är riktigt färdig. Som visar att det är extra tydligt med elever av utländsk härkomst.
som har blivit präglade i ett skolväsen där man har nästan enbart summativ bedömning. Vilket är vanligt i många länder, att man bara jobbar summativt. Och kommer man då hit, så den här formativa delen, den är väldigt, det är en kulturkock för dem. Så har man ett mångkulturellt klassrum, då är de här summativa bedömningarna, de gör ännu mer att eleverna låser in sig enbart där och är totalt ointresserade av kommentaren. Så där måste man vara ännu noggrannare med att inte kombinera det formativa med det summativa. Det är jättebra, ni får jättegärna bryta av under tiden. Det blir nästan bättre, även om vi kan ha tid för att fatta lite på slutet också. Så sammanlagt säger till exempel Agneta Grönlund då att man kan skilja på återkoppling, den feedback vi ger för att främja lärande, bedömning, den sortens bedömning som är kopplad till betygskriterier och som alltså är i olika grad summativ. Och sen pratar hon om skriftliga kommentarer som en egen del av återkopplingen. Och till slut, en viktig del av hur elever tar till sig återkoppling för att lära, det är genom kamratrespons. Agneta Grönlund säger att vi har tidigare undervärderat lite grann värdet i kamratresponsen. Många lärare vet i och för sig att det är oerhört givande att jobba med redovisningar i klass och få feedback av klasskamrater. Och idag så säger man att det är en sån sak som man kan jobba med digitala verktyg för att utveckla möjligheterna att bedriva god kamratrespons i klassrummen. Hur ska man lägga upp återkoppling då för att få den absolut bästa effekten av det? Ja, här har vi en sammanställning som i huvudsak grundar på Dylan William. Och Dylan William, han säger att det absolut viktigaste med återkoppling är tidssambandet. Det är det allra viktigaste. Man ska ge så omedelbar återkoppling som möjligt. Samma dag är egentligen det optimala även på skrivningar. Precis, eller hur? Vi lever ju i en verklighet också. Några av er kanske också rättar nationella prov. Då vet vi ju att det ligger långt ifrån vad som är överhuvudtaget doable. Men tidssamband är viktigt, säger han. Man kan inte, efter 2 veckor så är det egentligen inte lönt att tillbaka materialet överhuvudtaget. För vid det laget så har elevens process gått vidare så pass att den inte är intresserad. Så vill du jobba formativt så har du 2 veckor i det spannet. Efter 2 veckor så kan du naturligtvis ge en summativ återkoppling på den för att betygslegitimera. Men du har inte längre någonting att bidra till i en lärande process om du senare än 2 veckor. Det ger ju ett spann som är rätt så trångt om vi ser på hur min vardag ser ut. Och då måste man fundera på, finns det någon hjälp? Finns det någonting jag kan göra för att ge mig själv bättre möjligheter att ge god återkoppling i det spannet? Och det är vad jag har tänkt försöka visa hur jag har hittat ett sätt att jobba som har gjort mig att göra det. Det är viktigt också med att man är tydlig och konsekvent. Och tydlighet, ja, det handlar ju till exempel om hur man förhåller sig till begreppen i ämnesplanerna. De flesta lärare är väldigt medvetna om hur viktigt det är att hela tiden tydliggöra för eleverna. Vilka mål man jobbar mot, vilken del av det centrala innehållet man jobbar med. Man måste vara i återkopplingen väldigt tydlig med vad i det här arbetet kopplar till vilka delar av det mål vi jobbar mot. När jag säger att du har uppfyllt det här kriteriet, vad i det du har gjort är det som uppfyller? Det sambandet måste vara väldigt tydligt. Och man måste också vara oerhört konsekvent i att koppla till begreppen i betygskriterier i läroplan så att eleverna känner att de får en god medvetenhet, en god
vardag där man handskas med begreppen så att de blir levande och begripliga begrepp i deras utveckling. Det innebär också att man måste jobba väldigt hårt med likvärdighet. Så att när jag använder de här begreppen, nyanserad, välgrundad, utförlig, så måste jag göra det på ett sätt som eleven känner igen från hur matteläraren använder dem, från hur svenskläraren använder dem, från hur idrottsläraren använder dem. Så att de inte märker att vi pratar samma språk, men det betyder inte samma sak. Vi måste vara lite nominalistiskt korrekta i vår begreppshantering. Och det där är inte heller helt enkelt. Ni känner säkert till att det står i styrdokumenten att rektor ansvarar för att varje enhet arbetar fram ett gemensamt och tydligt språk som används i underlagen till utvecklingsavtal. Har ni gjort det? Det är nästan inga som har. Nu har jag varit runt på väldigt många skolor och det är oerhört sällsynt att man möter en enhet som har suttit och jobbat med det. Hur jobbar man fram ett gemensamt språk att använda i de skriftliga underlagen? Och det är egentligen samma språk som man ska använda i återkopplingen. Men tiden, var finns den? Ja, det som jag tänker komma till och visa er sen lite hur vi jobbar löser faktiskt även det här problemet med det gemensamma språket utan att man behöver sätta på några särskilda studietakar till det. Sen då, utvecklingsinriktat. Och där är vi inne på precis det som du sa förut, hur man uttrycker sig. Att istället för att säga C+, säga att du ska definitivt jobba mot de komplexa kriterierna. Titta särskilt på begreppet välgrundad, vad det kan vara. Och det viktiga, hur man väljer att uttrycka sig är jätteviktigt. Och att inte lägga ribban utan istället låta de här återkopplingarna bli avskjutningsramper. Det ger effekt. Det man ska tänka hela tiden, det är ju liksom, det är superenkelt. Var är du nu? Vart är du på väg? Hur ska du nå dit? Jag har ju märkt nu, när det är några år som vi har fått fler och fler elever in på de nationella programmen som förut har gått i särskild klass. Elever med olika former av diagnoser. Något som jag har märkt är att när jag har elever till exempel inom autismspektrat, vilket jag har idag i alla årskurserna, så märker jag att det här är väldigt, väldigt viktigt för dem. Var är du? Att prata med dem om vad har du gjort idag? Vad anser du att du har gjort? Är jag överens med dig att gå igenom det? Och sen prata om vad innebär det nästa lektion måste vi jobba med då? Och vilka verktyg, vilket material behöver du för att komma vidare? Det där, att se hur de eleverna är i behov av det, hur mycket det hjälper dem att man har en ständig sån process, har inneburit för mig också att jag inser att det här är ju naturligtvis lika viktigt för alla de andra eleverna också. Även om deras omedelbara behov av den strukturen inte blir lika uppenbar för mig i klassrummet, så inser jag ju att när effekten är så god av den ständiga strukturen med de elevernas särskilda behov, så är det klart att det får goda effekter av att ha en sån grundstruktur i återkopplingen även till de andra eleverna. Det här med tidssamband då? Ja, forskningen visar också att när det gäller tid och återkoppling så finns det egentligen tre olika sorters återkoppling ur ett tidsperspektiv. Det ena är den omedelbara återkopplingen. Oftast så är ju den då knuten till klassrummet, där när man går runt och är i processen, hjälper eleverna att prata med eleverna, omedelbar återkoppling. Men det kan också vara den väldigt snabba skriftliga feedbacken på frågor och annat som du får in. Till exempel så är ju lärplattformen ett fantastiskt verktyg för att snabbt få in frågor på lektionsmaterial från eleverna som man kan ge omedelbar återkoppling på och dela med alla elever. Var det så här vi skulle jobba med de här frågorna? Har jag förstått den här instruktionen rätt? Och då kan man ju skriva och dela med alla
och göra det i omedelbar anslutning till, till arbetet. Sen har vi en annan återkoppling som är den, Dylan William säger att den hör till de viktigaste, men det är den som vi lägger minst tid på. Och det är den återkoppling som sker i samband med att man avslutar ett moment. Ett kapitel eller ett projekt eller ett temaarbete. För mig kan det vara till exempel att man är färdig med en epok i historien när vi avslutar antiken och är färdig med att ska gå vidare. Då, då blir det oftast någon form av examination där. En redovisning, en inlämning, ett prov, vad det kan vara. Och de där är ju oftast rent summativa i sin karaktär. Och som sagt så visar då en del forskning att det, om du lägger till en kommentar till så tappar du den. Den fastnar inte eftersom det är den summativa delen som fastnar hos eleven. Så en av de viktigaste återkopplingsmöjligheterna för oss, den här momentbundna återkopplingen, det är den som oftast blir sämst eller svagast. För att vi gör den för det mesta summativ, fast den borde vara formativ. Här kan man ju då fundera på hur gör jag formativ återkoppling till ett moment eller ett tema. Jag vill ju att eleven ska förstå hur den förhåller sig till tyskriterierna. Jag måste ge någonting som är summativt för att man ska ha en förståelse för sin utveckling. Hur kan jag då lägga till en formativ bedömning som kan ge det som ger effekt? Och där tänkte jag också att jag skulle visa hur man kan fundera på och göra det. Och sen har vi då den långsiktiga återkopplingen som för det mesta är rent summativ i slutet av en kurs, till exempel i slutet av en termin, slutet av ett läsår, att du sammanfattar med eleven. Du sätter ett betyg och du har ett betyg som är delande samtal där man går igenom och visar underlaget till det betyg man har satt. De här tre olika stegen finns. Och den som ger mest effekt är den omedelbara och den som vi oftast ger svagast återkoppling i är mellanläget. När det gäller den omedelbara återkopplingen, det mesta av det är samtal, man pratar med elever. Men sen kan man ibland ha behov av väldigt snabb återkoppling i klass. Och där finns det olika verktyg som ni kan använda era datorer till som kan ge den snabba kopplingen. Har jag eleverna med mig? Har de förstått? Nu får ni inte prata med varandra utan ni får bara klura lite själva. Vet ni? Vilken är den första leksaken som tillverkas i tomteverkstaden vid julafton? Är det... Man har sett den hur många gånger? 30 gånger. Vilken leksak är det man tillverkar först? Ja. Har ni använt det här verktyget som heter Sockerträd? Någon gång? De av er som har datorer med sig kan prova att gå in på helt enkelt sockertub.com. Det stavas med C, det är Sokrates, den sokratiska metoden att man ställer frågor. Sokratie.com. Sockertub.com. Sockertub är ett snabbt återkopplingsverktyg som är till för att en lärare ska kunna göra ett snabbt flervalstest till exempel. Du kan göra lite grann som på trafikskolan om du vill ha ett snabbt test kring begrepp eller kring formler till exempel, så kan man göra det i Sockertub och så bara säga nu tar vi 5 minuter och går igenom det och så kolla har eleverna förstått de här begreppen. Det är också ett verktyg för att göra omröstningar. Så vill man ha ett klassråd och kunna ha en omröstning om någonting så funkar också Sockertub. Om ni har hittat Sockertub på nätet så kan ni gå in som students och välja rum 679
675. Sen finns en knapp där man går in som student. Och så skriver man, de vill ha en kod, 679-675. Funkar det? Vad sa du? Alternativen är A, flygplan, B, schackbräda, C, gunghäst eller D, docka. Flygplan, schackbräda, gunghäst eller docka. Här kan ju jag då, som ni ser, som lärare följa hur eleverna svarar. Så om jag bara vill kasta ur mig en snabb fråga till elever för att se, är ni med? När man pratar, man kan hålla på, Henrik den åttonde, och nu har han tröttnat här på sin fjärde hustru. Vad tycker ni? Vad borde han göra för att bli av med henne nu? Så slänger han upp lite alternativ och så får eleverna rösta. Han var ganska uppfinningsrik, kan det vara, man hittar på nya sätt varje gång. Vad ser du? Nu ska vi se, 15 av 18 studenter har varit inne och svarat här och ni ser att vi har en hyfsad spridning. 16, 17. I och med att jag har visat er det här underlaget så kan vi påverka lite hur andra har röstat, eller hur? Så som lärare måste man ju vara medveten om, ska jag visa eller ska jag inte visa? Jag hade till exempel, jag ska visa det om en liten stund. Men ni ser här då, nu har 20 av 17. Ja, det är folk som har... Jag gissar på alla. Aha, du gissar på alla. Ja, man får inte vara dum liksom. Det är bra, då vinner du första pris. Då ser ni att ni har spridit ut er här och valt lite olika alternativ. Då skulle jag vilja, ni sitter i arbetslag typ, förstod jag, på rektorerna. Då skulle jag vilja att ni pratar ihop er. Och så ser ni vilket ni tror på. Och så ser ni om ni vill ändra hur ni har röstat. Har du pratat ihop er? Har ni pratat ihop er eller sitter ni förtvivlat på YouTube och skolar? Det är också en möjlighet. Förr i världen, när vi hade julfest i kollegiet, så hade vi alltid tipspromenad. Som man ordnar, vi turade oss om arbetslagen att ordna tipspromenad. Vi har fått lägga ner det, därför att alla fuskar ju sig förtvivlat. Va? Det är bara telefonen som går runt som fusk. Så det var bara utslagsfrågan som har gjort något skillnad. Ja, så illa är det. Har ni kommit fram till nya svar? För då provar vi igen. Om ni gör om det så ska vi se. Aha. Thank you.
Intressant. Nu ser vi att svar... Ja, men kolla här, nu kommer B kommer starkt. Det kommer till sportkommentaren. Nu, vi ser i alla fall som det ser ut i nuläget så leder C. Och svar C är faktiskt korrekt. Svar C är rätt gummis. Hur gick det när ni skulle prata ihop? Hur tyckte ni? Var det någon som liksom visste eller? Det här är ett verktyg för väldigt snabb återkoppling, att få en känsla av var elever befinner sig. Där man kan börja med att ställa en fråga. Till exempel, om jag har en mutter. Och så värmer jag upp den muttern. Kommer hålet i mitten att bli större eller mindre? Hur många teknik- och fysiklärare har jag inne nu? Inga. En. Ja, då vet ju du svaret på det. Men om man frågar eleverna, jag har en mutter, jag värmer upp den, kommer hålet i mitten att bli större eller mindre? Och så får eleverna fundera, vad kan det vara? Och så försöker man svara och så tittar man på det. Prata lite om hur man har tänkt. Sen kan läraren gå igenom hur det fungerar, hur atomer reagerar när de värms upp. Jo, atomer som värms upp, de, vet ni? De vill ha så stort avstånd till varandra som möjligt. Och det kan läraren förklara då. Atomer som värms upp vill skapa så stort avstånd till varandra som möjligt. Nu kollar vi igen, om ni vet det, vad tror ni då? När jag värmer upp motorn, vad händer med hålet? Och då kan eleverna se med den kunskapen resonerar de annorlunda, pratar de ihop sig på ett annat sätt om lösningen. Och läraren kan följa hur de resonerar genom att se vilka svar som Tura sa. Blir det större, blir det mindre, blir det likadant? Till exempel. Är det en övertro på maskinen här? Hur har du samma sak? En gång till. Är det en övertro nu? Du säger som lärare ska sitta och titta på hur procentandelen förändras. Nej, jag följer diskussionen, men jag kan se hur deras svar förändras medan de diskuterar. Och så... Ja, det här är ju bara ett sätt att se, ändra de sig. Gör diskussionen att man byter svar, får man andra lösningar. Och sen på slutet, ja, vad händer med en mutter som jag värmer upp? Blir hålet större eller mindre? Det blir större, jajamän, hålet blir större. Och det är därför man står med en durk under varmvatten för att det ska bli lättare att lossa locket till exempel. Va? Hålet blir större och det borde eleverna kunna resonera sig fram till. Och på slutet kan man se hur gick den, hur resonerade man fram till det och man kan dessutom följa den processen. Så det här är ett snabbt sätt bara att se vad som händer. Medan elever tar till sig ny kunskap och ser att ändra om sina svar. Det här är ju inte en lösning på att lära elever fysik. Utan det är bara ett sätt att snabbt synliggöra. Vad har några ändrat sig? Vad har de svarat? Och när de får mer fakta, hur lång tid tar det innan de samlas kring rätt svar? När har jag alla i klassen i rätt svar? Det är lite intressant, jag pratade med en kollega som körde sådana övningar i workshops i en skola. Och han lyckades aldrig få alla lärarna till ett svar. Inte ens när han hade brekt upp detta svaret lyckades han få alla att välja ett svar. Det var intressant. Det finns fler verktyg. Till exempel finns det ett annat som heter Voto som fungerar ungefär likadant. Jag gjorde till exempel en övning med mina elever, de läser ju idéhistoria, där de fick komma med förslag på lagar. En lag som de tyckte att man borde stifta.
vi håller på med vad är grunden till lagstiftning? Hur ser kopplingen ut mellan lagstiftning och moral? Och så fick eleverna lämna förslag på lagar som de tyckte skulle stiftas. Ja, upprepade köptester typ efter 65, alltså när man är skitgammal, va? Då ska man ha eller obligatorisk gratis kör- och teorilektion för uppdatering för alla över 65. Och så motiverar alla lite här. Trafikregler förändras, reaktionsförmågan förändras, syn, hörsel. Så det tycker hon är ett bra förslag på lag. Och då så kollar vi i klassen. Hur många tycker att det här är ett bra förslag på en lag? Och så röstade de ja eller nej. Eller vet inte. Och sen fick Alma förklara lite hur hon hade tänkt förtydliga sina argument för det här. Och då, vad tror ni händer? Och då ökar ju ja-sidan naturligtvis. Fler röstar på henne för de tycker det låter bra. Sen får någon då argumentera emot. Och då kan man se, när man har då ett verktyg som Socrative eller Vote som ligger uppe så att man kan följa hur folk flyttar sina röster, då kan man se också vilka argument som biter. När någon helt plötsligt säger något som väldigt många får en aha, jag tycker en gud, det är det. Då kan man se hur staplarna kom. Och då kan man prata om det också, vad var det som gjorde att ditt argument blev så bra? När du pratar om individens integritet här, vad är det där argumentet som gör att hälften av det plötsligt byter sida? Och då kan jag väldigt snabbt se när någons argument har. Och så kan vi på det sättet sammanfatta vad som händer i processen, i tankeprocessen, i klassrummet. Här har man ju jättenytta av att då ha en plattform där man kan utgå ifrån att ha det diskussionsunderlag som man utgår ifrån. Så att man samlar eleverna där innan man sedan börjar göra utvecklingarna. Här ligger en länk till Vote Up om någon känner att jag lovar er att ni kommer få kaffe om en stund, om ni uthärdar lite så blir det kaffe. Den mittemellan återkopplingen, den återkopplingen som är kopplad till moment eller ett avslutat tema eller ett avslutat kapitel, det är den som är nästan svårast. Som sagt. Och det har ju att göra med att vi ofta måste göra en summativ bedömning när vi avslutar ett kapitel eller ett tema. Kan man då göra en fristående formativ bedömning som inte är direkt knuten till provet, inte direkt knuten till redovisningen eller inlämningen, utan som är fristående men ändå ger eleven en utvecklingsinriktad formativ sammanfattning av nuläge och riktning. Ja, ett sätt att göra det på, som väldigt många lärare jobbar med, är ju genom att använda matriser. Jag skulle gissa att många av er jobbar med matriser utifrån kanske ett Big Five, gör ni det? Har ni utarbetat några egna, så här typ svensklärarna har en matris och så? Det har de flesta gjort. De där matriserna är ju för det mesta inriktade på förmågor och kunskaper och är inte summativa utan är väldigt utvecklingsinriktade. Med matrisen som grund frikopplad från den summativa bedömningen så kan man ge en formativ mellanaspekt, tidsaspekten återkoppling. Jag brukar använda Bloom. Lunds reviderade taxonomi enligt Andersson, det var ju den taxonomi som låg till grunden för de näst sista betygskriterierna. De nuvarande betygskriterierna har lösgjorts lite grann ifrån Bloom, men Bloom ligger fortfarande i bakgrunden. Men de näst senaste, de har väldigt byggde nästan rakt av på Bloom. Bloom har gjort en uppdelning av olika sorters förmågor och det här egentligen som The Big Five sen utgår ifrån också. Det är bara en sorts ett annat sätt att uttrycka det på. Hos Bloom så utgår man ifrån en första nivå av kunskapsinhämtning som handlar om
rena faktakunskaper. Att man ska kunna definiera, man ska kunna läsa, man ska kunna minnas. Sen hittar vi då förståelsen, man ska kunna omformulera med egna ord. Man ska kunna sammanfatta till exempel. Och sen hittar vi tillämpning och analys i mellanspektrat som går ut på att man ska kunna relatera, man ska kunna jämföra, man ska kunna sovra. Och sen har vi syntesen och på högsta nivån värderingen där eleven självständigt ska kunna dra slutsatser. Och ni märker att det här är väldigt, det motsvarar ju den progression som beskrivs i betygskriterierna. Jag har upptäckt att väldigt många av mina elever, jag har ju bara estetelever, väldigt många av mina elever, de är jätteduktiga på det som i betygskriterierna beskrivs som de mest avancerade förmågorna. De är skitduktiga på att dra egna slutsatser. Och att tänka, hur kan det här få konsekvenser för framtiden, att göra de här ganska självständiga fantasianalyserna av ett material. Men de är jätteslarviga och läser inte in begreppen. De pluggar inte på faktakunskaper, utan de bara går direkt på. Och många av dem är oerhört verbala och de är vana vid att man kommer väldigt högt i betygssystemet genom att vara väldigt verbal. Men utan att egentligen kunna man det. Jag skiter i att dunka in fakta om kalla kriget. Jag bara gör en jättespännande analys på särfrågan där jag pratar om vikten av fler i framtiden. Liksom. Och då är det jättesvårt med Blum. Betygskriterierna, när det står eleven kan redogöra för basfakta, nej, men kan göra väldigt självständiga, utförliga, analyserande, ni vet. Var finns jag då? Ja, då har ni också sådana elever. Då kan man göra så att man flippar Blum. Här ligger också en länk till en forskare som har jobbat med att just fundera kring det här med förmågor och progression. Vad är det verkligen så att fantasi till exempel är en progression från faktainhämtning? Är det så det ser ut? Man börjar med faktainhämtning och så klättrar man mot insikt. Eller hur funkar det? Och den här forskaren som då heter Chris Davis. Han säger att man kan lika gärna vända upp och ner på betygskriterierna. Egentligen är det vad han gör då. Man kan vända upp och ner på Blum. Och börja med att titta. Du är jätteduktig på det kreativa. Att dra slutsatser. Du är jätteduktig på att verbalisera. Ha egna uppfattningar. Men analysen brister lite. Du klarar inte riktigt av att göra den stringenta analysen. Och det beror på att du har inte jobbat med det. Brister i grundförståelse av essentiella fakta. Alltså kan man gå åt andra hållet. Och det här tycker jag är väldigt spännande för det har ändrat på mitt sätt att se på betygskriterierna. Och hjälpt mig lite också i att strukturera upp hur jag ska ge rätt sorts återkoppling till just de här tvärtom eleverna. Som behöver en annan väg för att nå upp till de här. Det finns en forskare nu som håller på, han är inte färdig än, men det ligger en länk här i alla fall till det arbete han har gjort hittills. Han har forskat på det här med att påverka den matris man väljer i undervisningen. De matriser, de flesta jobbar med någon sorts matriser. Ibland tvingas vi jobba med Skolverkets matriser. Ibland jobbar vi med ämnen vi kommer överens om i svenska med matriser, samhällskunskapen med matris. Ibland jobbar vi med egna. Påverkar matrisen utgår ifrån hur vi undervisar? Ja, säger Tore Palme i alla fall, att det finns en stor påverkan. Den matris du utgår ifrån kommer att styra vilka mål du sätter upp för. Den kommer också att styra hur du återkopplar till dina elever. Så det är väldigt, väldigt viktigt att de matriser man gör verkligen man brukar prata om alignment. Att det finns alignment mellan matriserna och betygskriterierna. Det visar då
forskningen, till exempel Gunilla Åström i Umeå som har gjort en stor undersökning. Hon visar att Blooms reviderade taxonomi är det säkraste sättet, den säkraste matrisen att utgå ifrån om man vill vara övertygad om att man förhåller sig till vår betygskriterie. Då så, då är vi inne mer på hur vi gör det här då. Jag gör helt enkelt så att jag filmar. Jag filmar min återkoppling. Jag tänker visa er hur man gör också. Jag filmar i första hand här, tänkte att vi skulle titta på matrisåterkopplingen. Efter varje moment, efter varje avslutad kapitel eller tema, så ger jag eleven en snabb genomgång utifrån Bloom. Och där har jag då gjort om, skrivit om Bloom och valt ut vilka förmågor som efterfrågas från olika nivåer. Och så gör jag en snabb skärminspelning. Och jag ska visa vilka verktyg som är bra att använda till det här också. Men det kan då se ut ungefär så här. Jag kan få lite strul med att glappa bildkopplingen. Vi gör så här. Så. Visst är det skönt att se att kan man strula internetan? Första gången det händer på skolan. Det här var. Du har otur. Just idag. Precis. Nu ska vi se. Det är snart framme. Så. I båda mina arbeten nu så har du gjort väldigt fina faktasamställningar. Du har bearbetat fakta på ett bra sätt. Du har framställt det klart, tydligt och korrekt och visat att du har kunnat ta till dig, bearbeta och återkalla informationen som du har jobbat med i både arbetet kring maktuppror och i det här andra arbetet kring mänsklig kraft. Och du har gett konsekvent goda beskrivningar, stringenta, logiskt uppbyggda och som sagt korrekta. Du är jätteduktig på att behandla fakta. Du visar också på nästa steg här förståelse genom för det första att du konsekvent beskriver med egna ord. Båda de här inläggningarna har visat 0% textberoende. Och det märker man också. Jag känner igen ditt språk, din språkdräkt när du skriver. Samtidigt så är du jätteduktig, ska jag säga, på att hålla en formell språknivå. Du har en kontinuerlig hög formalitet i språket. Så att även om jag hör din röst, så är det också viktigt att anpassa språket efter den framställning du gör. Jättebra! Är ni med? Så här är då en sammanfattning efter två genomförda projekt. Där jag försöker gå igenom utifrån det som har visats under de här två momenten. Vilka förmågor, vilka kunskaper har du visat? Hur har du visat dem? Konkreta exempel ur vad man har gjort för att säga att det är det här du gör
som översätts till det här begreppet i taxonomin. Och också försöka tala om när någonting fallerar, när någonting behöver utvecklas. Varför? Vad var det som gjorde att det här inte riktigt kom fram i dina arbeten? Och vad ser du att du bör göra i nästa steg för att lyfta den förmågan också för att börja klättra mot nästa förmåga, nästa steg i produktionen? Det här är ett oerhört enkelt sätt att väldigt, väldigt snabbt ge konkret och extensiv återkoppling kopplad till de här mellantidsmomenten. De här filmerna lägger jag sen ut till eleverna via plattformen i länkar så att eleverna får ett sammanställt material och där skapar jag en mapp för snabb återkoppling, en mapp för mellanåterkoppling och en resultatbörs kopplad till den summativa bedömningen. Verkar det svårt? Tidskrävande? Jag skulle säga att det tar 5 minuter per elev. Ja, filmen blir som du ser, den här eleven har fått den är 4:55. Ja, de har jag gått igenom innan det här. Det är därför jag gör det oftast inför till exempel när jag sen ska sätta mig och börja göra underlag till utvecklingssamtal. Jag har för det mesta underlagen, tanken färdig till de här. På en förmiddag kanske. Det måste ju vara alltså, din summering av den undervisning du har genomfört. Ja, det är det. Det är din idé. Ja, jag har ju det. Och i och med att jag inte behöver koppla liksom till hur många poäng man har fått eller någonting, utan istället så jag går bara snabbt igenom. Jag tittar Pelle, jag vet ju precis vad Pelle håller på med, så bara snabbt kolla vad var det. För det finns ju redan i mina anteckningar, jag vet just det var de tre grejerna. Yes, och så kör man. Så det tar. På en förmiddag blir jag ju klar med de elever jag har. Men jag tjänar ju enormt mycket tid i det löpande arbetet. För att eleverna har så klart för sig vad de ska arbeta med. Så i längden så tjänar jag tid. Men jag ska visa lite senare hur jag tjänar ännu mer tid på en annan kant som jag kan använda till det här. Men nu är klockan 9:50. Och jag har lovat kaffe. Det kan vara läge för kaffe, eller hur? Ja, hur lång kafferast tycker ni att vi ska ta? Ja, vi ska vara klara senast 12. Hur mycket du har kvar och hur mycket frågor du förväntas? 25 minuter. Var det rätt? Eller? 25 minuter, då räknar jag med att kunna börja. Jo, men man ser det nu, så det är en som är... Jag tror att det är hon som är född. Ja, eller Per Hansen.